säga när man sitter här, men ja, tänk på att ni ska bli lyckliga också. Nej, tänk, det är väl mer. Ja, miljö, och du var inne på det lite, och ni har ju fått lite skit, Vattenfall, när det gäller kolkraftverket i Tyskland, och det var en rapport från Världsnaturfonden 2007 som sa att Vattenfall tillsammans med ett tyskt företag var den största klimatpåverkande företaget inom EU. Jag tänkte att du skulle försvara Vattenfall lite, för det är nog många som tänker på det här. Man får ju då se förutsättningarna i Tyskland och till exempel förutsättningarna i Sverige. I Sverige är det så här att ungefär varannan glödlampa, energin därifrån, det kommer från kärnkraft, och varannan kommer från vatten. Det är fantastiskt. I Tyskland är det så att varannan glödlampa, det är då kärnkraft eller vind, och varannan är kolkraft. Om de kunde få vattenkraft, så har de kryssat i och valt vattenkraft. Men Tyskland, framförallt de norra delarna, det är platt. Och ni som ingenjör vet att vattenkraft, då måste man ha höjdskillnad, och det finns inte där. Och de vill inte ha att varannan lampa är svart och varannan lyser. Och så är det. Jättetråkigt, men så är det. Och vad då Vattenfall har engagerat sig i, det är att utifrån en dålig utgångspunkt rena de här CO2-utsläppen så mycket det går. Och jag vill hävda påstå då att vi ligger absolut i framkant, både med dagens teknik och investeringar i morgondagen. Men liksom, det är inte så, varför ska vi ha kol? Det är inte så att vi gör det bara för att det är roligt, utan det är en nödvändighet för att inte släcka Tyskland. Men ni har också fått kritik för att ni använder för lite del av er vinst i att forska. Som jag sa innan, så det är inte bara forskningen, utan det är när man gör investeringar i alternativ produktion. Och om ni har läst tidningarna de senaste dagarna, så visade sig att vi har gjort jätteinvesteringar i England och köpt då dels befintliga vindkraftparker, men också tillstånd, så att säga. Så att du kan ju inte bara se forskningen på CO2-delen på kol, utan det är också investeringar och forskningar runt vindkraft. Och vad som har kommit fram här nu senaste året, som det absolut inte skrevs någonting om tidigare, det är vattenkraft. Vi tror då att om en tioårsperiod så kommer vågkraft, så kommer vågkraften vara i princip lika stor som vindkraften. Det är, jag är bara intresserad. Går det att få någon ekonomi i vindkraftverk? Ja, visst gör det. Det byggs som tusan. Som jag sa, vi ska investera, eller planera och investera, 41 miljarder i Sverige på en tioårsperiod. Och du har inte ställt frågan, men den kommer säkert senare, så jag tar den nu direkt. Mm. Varför tjänar ni så mycket pengar? Ska du inte ställa den frågan? Nej, det har jag inte tänkt på. Men ta den. Nej, då skippar vi den. Nej, men ni tjänar... Nej, du blir lite intresserad. Jag läste att 2007 tjänar ni i första kvartalet 7,2 miljarder. Men var inte så modest. Helårsvinsten ligger på ungefär 30 miljarder. 30 miljarder. 30 miljarder, va? Tänk, vi hade ju kunnat få el till halva priset. Nu är vi där. Nej, men det är ett alternativ. El till halva priset. Men istället för att då el till halva priset och fortsätta då med den strukturen vi har med kolkraft och det ena och andra, så använder vi en del av de här 30 miljarderna till att investera i vindkraft, som jag sa. 40 miljarder över en tioårsperiod. En del pengar ger vi som utdelning till staten. Och där är ju du med också där, va? Titta, du får daghem och sjukvård och det ena med det andra. Tänk på det nästa gång. Så det var inte jag som tog upp det, okej? Okay? Nej, men du... Så liksom av den fantastiska vinsten eller det resultatet, så är det väldigt mycket som plöjs ner i investeringar i framtiden. Och då kan man också säga så här, ni läser en del ekonomi, och då vet ni att utifrån en given efterfrågan, om utbudet ökar, vad händer då med priset? De har inte gått kursen. Kom igen. Det sjunker, precis, va? Så i och med de här gigantiska investeringarna och utbud kommer att öka, så är det ett sätt att motverka då framtida prishöjningar, så att säga. Okej. Okay. Fast 4 miljarder, och 4 miljarder om året i 10 år, när man har 30 miljarder i årsvinst, det är ju inte jättemycket.
Men jag, nu måste han lyssna. Det var vindkraften i Sverige. Ja. Sen har vi nätutbyggnaden i Sverige. Så att det inte slutar komma ström när det regnar och sådär. Jo, men vinsten är fortfarande... Där har du 10 miljarder. Jo, men det är fortfarande 30 över som man kunde använda på renewables som man... Om man så önskar. Men det är ju tacksamt att tyskarna med sämre luft betalar våra daghem. Så att det är väl trevligt. Nej, vi ska ju kunna säga samma sak när vi kommer till Tyskland. För de brukar säga så som du säger där. Varför ska vi betala de svenska daghemmen i Tyskland? Men pengarna från Tyskland, där får ju de här som jag sa bättre jätteinvesteringarna i då rening för att minska CO2-utsläppen. Jag kanske läst i tidningarna att det är en del... Det har blivit en del skriverier om att vi håller på att planera ett nytt kolkraftverk i Hamburg. Men då är det två dimensioner i det hela. Det nya kolkraftverket som då byggs i Hamburg, det har alltså extremt mycket bättre miljötal eller miljövärden än det som finns idag. Och det andra, om man inte byggde något i Hamburg så blir Hamburg ganska svart på kvällarna. Martin, hur jobbar Blocket med miljöfrågor? Alltså köp och sälj av begagnat är väl ett lysande exempel på hur man minskar konsumtionen av nya produkter och att man istället återanvänder. Så att det är liksom inbyggt i hela systemet, tycker jag. Och om man tittar på Schibsted då, är Schibsted fortfarande gratis tidningar? Det går ju så jävla snabbt från dag till en annan. Så att jag representerar internetdelen av Schibsted här nu då. Inte pappers. Som ni gör det då, för det är ju inte så miljövänligt att dela ut, tvinga på folk tidningar på stan. Nej, det har du en poäng. Ulf, ni satsar ju mycket på att ha konsulter inom miljöområdet. Mm. Hur kan du hjälpa de här stackarna? Vem tittar du på? På Martin. Just Blocket vet jag inte så mycket för, men det är väl bra att man säljer prylar för att slänga dem, det kan jag väl hålla med om. Men vi jobbar ju med samma frågor delvis som Vattenfall och Eon och Fortum att utveckla. Vi har ju ingenjörer som jobbar som konsulter åt de bolagen med att förbättra detta, och vi har ju, det som är kul är ju att, eller intressant är att ibland till och med lättare för oss att få intresse i Kina för vissa lösningar än vad det kanske till och med är i Sverige då. Så vi har ju börjat nu titta på till exempel att utvinna biogas som man kan använda av vattenreningsavfall som man kan använda för att driva fordon och sånt som händer i Kina, som är inte så där vansinnigt kvalificerad teknik egentligen som finns och är beprövad, men där man kan göra det på ett helt annat sätt där än vad det faktiskt tyvärr är möjligt i Sverige. Men det är, vi har samma situation. Problemet är väl, eller vi dock äger vi ju inte någon produktion, så att vi behöver inte försvara varför man har kolkraft. Men ni har många konsulter som är bra på miljö, men hur går det med miljösatsningar i lågkonjunktur? Prioriteras det bort? Jag tror mindre och mindre. Jag tror är att det är en helt annan grej, men jag tror att med miljöfrågor och även corporate social responsibility där det också ingår, jag tror att det kommer att bli som det som kanske inte ni vet något som kommer, det som kallas ISO-certifieringar och sånt som man var tvungen att skaffa sig för vad det nu är 15 år sedan. Och jag tror inte någon säljer en pryl extra för att man är ISO-certifierad. Jag tror att det kommer att bli så att kunderna, vare sig det är konsumenter eller bolag så att säga, kommer att vara så pass mycket mer kunniga och intresserade av det som är idag är miljöfråga eller klimatfråga, så man tar det för givet. Alltså, vad du än levererar så måste du ha med framförallt klimataspekten på det. Va? Så du kan, vare sig du säljer grejer via Blocket eller på Blocket eller delar ut papperstidningar, så kommer det vara en självklarhet att det är klimatcertifierat, eller vad man ska säga. Och jag tror det kommer gå snabbare än till 2040 eller 2050. För jag tror det är för sent då. För jag tror det kommer, vi kommer bli tvingade att snabba upp det helt enkelt. Ja, jag duschar sällan, fast ganska länge. Är det bättre eller sämre? Nej, men just vad man kan göra... En sak du gör att Vattenfall gör gigantiska investeringar, men du som privatperson kan bland annat ha ett duschmunstycke som är sådär snålspolande. Jag har två döttrar och en fru. Jag pratar om att vi ska ha
snålspolande duschmunt så tycker alla så nej. Så i en natt så gick jag och satte dit i alla fall och ingen märkte något där. Och då minskar du konsumtionen, alltså energikonsumtionen med 10-15-20%. Det kan varmt rekommendera. Energisparlampor, en annan grej där var och en kan fixa till en, istället för de traditionella lamporna, en energisparlampa förbrukar bara 20% av den energi en vanlig lampa gör. Man kan göra vissa saker själv också.